God tidig lunch, vad är klockan? Den är tidig lunch, det var väl till att överdriva 9:45 eller där strax. Så det är nog, om man har stigit upp jättetid så är det nog tidig lunch nu. Vad kliar du alltid näsan när jag ska vidja? Jag är allergisk mot min telefon. Hoppas inte det, för det är den allra bästa vännen jag har. Den sviker aldrig. Aldrig. Jag ska göra mig i ordning. Jag ska nå om till Coop. Lilla Coop. Och se om jag hittar grejerna inför imorgon. Sen vet inte jag. Jag ska först kolla så att allting är där. Oj. Filma taket. Så jag ska väl ta mig en korg och sen plocka på mig. Jag har inte gjort någon inköpslista, jag bör nu göra det. Det blir inte lång, det är bara några få saker jag ska ha bara. Det viktigaste är bröd och chips. Faktiskt, för jag har väldigt mycket grönsaker här hemma vi kan ta ifrån. Så... Den ska in i kylen. Jag har druckit kallt kaffe för att få dricka upp mitt kaffe. För jag behöver diska av den här. Men det gick inte så bra. Jag var inte alls på hugget. För jag känner lite så här. Jag känner mig tvingad till att göra det här. Jag vill ju handla jämte till när jag handlar. Oavsett om det är på Citygross eller om det är på Stora Coop. Det är ju de ställena vi handlar på nu. Jag trivs hyfsat bra med det faktiskt. Ja men snälla. Alltså jag har inte nyst så mycket som jag har gjort sedan jag gick på semester. Det är rent helvete. Så jag får försöka fixa och dona lite här imorgon. Jämtid till hur här ser ut och lite så. Så det är inte så förskräckligt. Jag ska bara sopa lite. Det är mest nog det här som är förskräckligt precis vid ingången. Men det kan jag slänga in i sovrummet helt enkelt. För det är grejer som jag äter. Utöver Citygross vanliga cornflakes. Jag kan inte äta dem längre. De smakar jättekonstigt. Jag kastar nästan... Jag nästan en hel, för jag tyckte de var smakade konstigt. Så köpte jag nya där strax därefter, de smakade likadant. Så jag vet inte, jag kanske inte kan äta vanlig cornflakes längre. Så jag måste någonting på toa, men jag ska göra mig i ordning. Jag ska ta min handduk med mig. Så. Den ska hängas in bland de andra handdukarna, bland den ena handduken. Gud, det var svårt att säga. Det var det faktiskt. Så, som sagt, jag är inte förkyld. Det är bara nu när det är så kallt här hemma. Jag gick ju över till fjällräsryggsäcken i helgen. Jag trivdes inte med den längre. Jag gjorde faktiskt inte det. Det enda som är bäst med den är att man kan öppna upp den helt och hållet. Jämte till blixtlåsen. Det går ju nästan ena ner. Det är liksom bara en sån bit till... vad heter det? Ja, jag vet inte vad det heter. Men skitsamma. Men jag trivs faktiskt bättre med denna som jag köpte nu i somras. Denna. Så jag ska gå över till den igen. För jag tänkte jag tar en ryggsäck med mig. Ska vi se här. Ja. Ta med mig en ryggsäck så packar jag i den istället för att ha... har det i. Ja men seriöst. I påsar ju. Jag avskyr att bära. Det är det värsta jag vet. Så jag ska ta med mig vatten som vanligt. Jag ska ha mitt paraply som vanligt. I och med att jag kan ha det. Och lite så. Jag ska inte ha för mycket med mig i den bara. Det är jätteordnat. Jag ska ha mina hörlurar. Jag har precis avslutat min frukost. Sen frukost. Jag är väldigt inne på... Här, vad är det heter nu igen? Rostebröd.
nu när jag kan. När jag är hemma. Det är ingenting tanning idag, men det blir att nu promenaden istället. Så jag tänkte jag går raka vägen ner till Coop. Och sen därifrån går jag en omväg hem. Så jag går samma väg som jag gick när jag gick en promenad sist. Och det var för en vecka sedan. Men då ville jag. Då var jag inte tvungen. Alltså. Detta är lite mitt fel också. För att jag vill vara här. För jag vill inte ta mig ut sent på eftermiddagen. För det är mörkt. Jag är mörkrädd. Jag vill inte träna på någonting. För att jag är alltså liksom. Jag vet inte. Jag fattar inte mig på det här när man ska liksom. Jag vill utsätta mig för. När det gäller mitt psykiska tillstånd. För det är jag som ska bestämma över den. Den ska inte styra över mig. Men när det gäller såna här saker. Att man ska liksom kunna gå ut och handla när man vill. Jag har inte behovet. Jag har inte det. Varför ska du träna på det? Jag har inte behov till att gå ut. Om inte jag vill det. Jag har allting i kyl och frys. Det räcker väl. Vad är det som är så fel med att handla veckohandla så att man kan vara hemma resten av veckan när man har semester? Jag kan inte se något fel i det. Men det är fel i andras ögon. Jag blir så arg. Jag blir verkligen jätteirriterad. Du var väl bra att du kom ut lite idag. Ja men varför? Varför? Är det så bra att komma ut? Om jag inte vill så vill jag inte. Nej, jag fattar mig inte på det där. Jag gör faktiskt inte det. Jag tycker så synd om barn ibland. Att man liksom ska tvinga på sig liksom. Att man tvinga ut barn. Stanna hemma. Alltså. Vad är det som är fel med det? Jag måste nysa. Så jag fick ta mig glasögon för tårna började rinna på mig naturligtvis. Men i alla fall. Nej men jag blev bara så arg och irriterad. För att jag har. Jag har aldrig varit den som har tyckt om att vara ute. Aldrig. Jag är inte den personen. Då blir jag väldigt arg till situationen. Överlag. Nej men jag ska göra mig jordning. Jag ska föna mitt hår lite. Eller jag är rätt bra men. Gå på toa. Och så ska jag klä mig. Och gå. Så att vi ses när jag kommer hem igen. Så får vi se hur det gick om jag fick tag på allting. Jag ska göra den här inköpslistan också. Det kan jag göra här. Precis hemkommen. Oh my god. Jag kom iväg jättesent. Alltså nu är klockan var närmare 11:30. Och på kyrkan så spelade de den här klinggrisimajsen. Och det var nu klockan 12. Klockan är nu 11:50 faktiskt. Jag köpte det henne lite snabbt. Deras egna sån taco grisimajs. Mild. Det var ju 3. Och min kontaktperson. Alltså det är inget fel i det. Jämt till situation när det gäller sambabladlek. Jag var likadan när jag började med sambabladlek. Nu har jag ju varit mig vid det starka. Så jag drämmer ju på. Annars är det inte lönt. Tomater. En Pepsi Max till mig själv. Jag tänkte köpa varsin Pepsi Max till imorgon. Men jag blev så jäkla sugen på det redan idag. För jag har inte druckit Pepsi Max sen jag började köpa julmust. Och jag köper en Pepsi Max jämte till en sån en gång i veckan jämte till helg. Så, och sen köpte jag riven ost. Jag vill ha det så att det ska stå taco. Och fördrating. Och så står det där ost. Men dating stod där på alla. Sen är det nog. Den är nog mild tror jag. Det var någon som stod cheddar. Jag är inte riktigt haj med det. Och sen har jag taco chips. Och bröd i ryggsäcken. För det är ingenting som är viktigt att ha i kyl. Sen kvittot. Jag måste gå igenom. För vi ska ju dela på sakerna. Så jag kommer och. Det hon. För om hon hade handlat det så hade jag swishat till henne. Alltså det kom. Så jag kommer dela upp alla tomaterna.
Det är lika bra ASAP här. Jag får lägga det där så länge. Åh, gud. Shit, vad mitt. Och sen. Vad hörde mig jag skulle ha här inne? Så, min Pepsi Max. Jag ska kolla vad hon ska betala. Hon ville ha ost. Jag är inte jätte high. Alltså vi köper aldrig ost. Jag och mamma till tacos. Aldrig. Men min kontaktperson ville ha det. Jag är inne på att gå över till Perman. Nu i januari. Men jag är redan sugen redan nu. Och pensionera den boken här. Jag tror faktiskt jag gör det. Där är gott om papper kvar. Faktiskt. Men så får det bli helt enkelt. Så den går i pension. Men jag faktiskt där så tar jag min perm istället. Med mina färgpapper. Jag lägger den här så länge. Och sen är min perm här. Jag tänkte bara ha 10 papper i. Men det blev väldigt lite papper jämte till det. Jag kan inte lägga den på bordet där jag vill sitta nu. Jag måste torka av. Och jag vet faktiskt inte vad jag ska göra med... Med papporna annars. Jag har ingen idé om det. För att jag kan inte rita själv. Jag färglägger ju de här mangala. Jag ska hämta suddgummit här inne. Till bläck som man kan sudda. Så, vad händer nu? Ska jag sätta mig i köket? Torka av bordet? Nej, nu ut. Vad hon ska betala till mig. Och äta lunch. Och det blir panpizza. Jag är osäker på vad det blir till middag idag. För jag mår inte bra. På grund av situation. Men nu. Nu kan jag slappna av. Men då blir det att jag mår lite sämre på grund av det. Det är jättemärkligt, men så är det bara. Det lutar ju mot kyckling, men jag känner inte för att laga någon mat idag. Så jag får se vad jag hittar för någonting. Och bara gör. Så i alla fall. Någonting. Men som sagt, jag avslutar vi ses imorgon med ny uppdatering och... Jag tror inte jag filmar så jättemycket när vi fixar. Eller jag kommer ju fixa med salladen och sånt här så mycket som möjligt själv. Så är det gjort. Så är det bara till att steka upp. För hon har ju vegetarisk kött med sig. Och jag kommer att ta ut köttfärs som ska tinas upp under dagen. Och jag ska stiga upp. Jag gick nu och sa till mig själv att nu måste jag stiga upp. Som imorgon. Alltså verkligen. Kan inte ligga så som jag gjorde idag. Men jag låg idag. För att det var så pass jobbigt att komma igång jämt till situation. Men när jag väl var inne på Coop. Lilla Coop. Då var det inga problem. Då, alltså liksom, jag kände inte mig jättestressad. Jag kände liksom. Jag kunde inte koncentrera mig jämt till situation. Det gick inte. Jag kunde inte. Därför jag inte hittade sakerna. Alltså jag letade efter taco, chips och bröd. Och naturligtvis är det ju det vid frukt och grönt. Så som på Citygross. Alltså snälla, tänk efter. Där kan jag bli så fuckad på mig själv. Men i alla fall, tjing tjong belong, som jag brukar säga. Men ja, nej. Yes, yes. Jag ska dricka lite Pepsi Max. Sen ska jag torka av bordet. Sen ska jag räkna ut situationen. Jämt till kostnaden. Se om jag fattar mig på kvittot. Det ska bli jävligt intressant.